So God bless you. Everyone receive the wash notes, and we are here in the Nunstein, and we preach the gospel of Jesus Christ to these beautiful young people here. So with you. Jesus dog på korset. Och det var ingen sån där litet träkors han bar. Det var grova timmerstockar. Han blev uppstickad på korset, säger Bibeln. Amen. Halleluja. Jesus var ingen vanlig människa, utan det var Gud själv som människa. Det var alltså Gud själv som kom till jorden och dog på ett kors för våra människors skull. Vi människor är kanske inte alltid de bästa människorna, men det finns Gud älskar er alla människor. Can I pray for you, people? Can I pray for you? Yeah. Yeah, God bless.